Jag är i Göteborg och är på väg för att plåta till nya skivan och nya hemsidan. Just nu så är jag, jag blir förfärad av att se mig själv i spegeln. Jag är så prickig så det är inte klokt. Jag har haft någon grej med att jag liksom har fått massor med så här pytte små finnar. Jag vet inte vad det är. Jag vill helst inte ha det förevigat på foto på min hemsida. Så jag ska försöka och sminka över det. Sminka mig måste jag ändå göra. Och sen ska jag åka för att träffa Linnea, fotografen. Så där, sminket är på, allting är inpackat i bilen. Nu ska jag plocka upp Linnea. Så där, vi har kommit fram till studion. Linnea håller på att rigga upp, fixa med blixtar och sånt som jag inte kan någonting av. Och jag hänger här med en naken mannekäng och har pippiflätor i håret. Vad tänker du om det? Alltså jag tänker väl egentligen bara att ha svart till allting. Svart till allt? Ja. Okej, bara svart. Svart eller vitt? Kan vi prova? Jag tänkte, det kan vi absolut göra. Jag tänker en helkroppsspegel här. Jo, där. Nu har jag på mig det här. Och jag tänker att jag ska liksom utgå från det här hela tiden. Ja. Och lägga till. Och plötsligt trippar jag fram trallande längs gatorna på söder. Fast regnet piskar iskallt runt omkring. Och jag hejar glatt på alla där längs vägen som jag möter. De blir suspekt tillbaks och fattar ingenting. Och plötsligt njuter jag av smäktande kärleksballader som jag alltid tyckt var löjliga förut. Jag vill aldrig att den känslan ska ta. Precis så här. Den här utsikten har jag haft hela dagen. Så man kanske skulle presentera dig, Linnea. För jag har pratat om dig på morgonen. Har du pratat med mig? Ja, det har jag. På morgonen? Ja, på morgonen. Ja, men jag pratade lite med kameran förut. Ja, och då sa jag att jag skulle åka och hämta dig. Och då kanske kameran undrar väldigt mycket vem du är. Och nu tänker jag att du visar mig lite. Alltså det var ju så roligt när vi träffades. För att det var ju på en spelning och jag... Men så vi käkade lunch tillsammans. Ja! Och jag hade ingen aning om att du var fotograf och satte mig ner och bara såhär, jag är helt förtvivlad, jag måste ha en fotograf. Alltså, det var den mest effektiva lunchen någonsin. Men det blev ju bra. Det blev jättebra. Då är pratningen avslutad och vi ska plocka ihop, eller ja, Linnea har redan börjat och jag står här och pratar med en kamera. Hon är här på golvet någonstans. Där! Vi använde inte den bakgrunden, men ja, fantastiskt. Då så var vi färdiga med plåtningen för idag. Jag ska hem och tvätta bort det sista av sminket. Sen ska jag sova. Det har varit en jättetrevlig dag. Linnea är otrolig att jobba med och vi har haft superkul. Det blir en helt annan frihet och det kan bli ganska stelt när man ska stå vid en kamera så där. Men hon fick det att kännas väldigt bra. Så nu väntar jag bara på att få se bilderna. Gud vad spännande det ska bli.